Tjena. Det var någonting, alltså det var i förrgår onsdagen, när jag pratade om stormen. Det var fortfarande vad som pågår, alltså det om i Florida och USA, och det var väldigt kaos där. Och sen det var närmare i det var i nära det var i nära öster kust, alltså det. Det var i Göteborg, och alltså vi var i floden, alltså jag vet inte, det var i floden eller alltså det var mycket vatten, alltså det var helt kaos, alltså det. Alltså jag vet inte, 100%, alltså det. Men hur som helst, alltså det är just nu, det är vanligt regn, och alltså var regnet alltså i morgonen, och jag vet inte att det ska sluta. Den håller på alltså kanske en månad, om jag gissar rätt. Jag är väldigt chockad, alltså det liksom, men alltså det betyder inte, alltså det kommer storm, alltså inte nära, alltså det var inte nära i Stockholm eller i någonstans. För jag vet alltså någon är oroliga. Alltså jag sett den alltså på TikTok, och det var någon inne på nyheter, alltså det handlade om alltså orkan. Alltså det var mycket kraftiga stormen, alltså väldigt så fan, alltså det. Så hur som helst, så betyder inte att stormen alltså i Stockholm. Jag tror jag vet det, alltså det kommer alltså i, för jag vet det kommer alltså i nära i österkust, alltså det, så det var inte oroligt. Det ska gå över, alltså om jag vet att det ska komma över, alltså jag vet inte 100%, men så just nu, tack och lov, det kom inte kraftiga stormen, det är bara regn, och alltså var det ändrat, alltså det är en väderprognos. Så jag hoppas det har gått över, det kommer över snart.